Hej och välkomna till Kodsnack. Jag heter Fredrik och idag har jag med mig för andra gången Rickard. Hej Rickard. Hej. Du var ju med i avsnitt 374 som jag kände att det här var ju ganska nyss. Men det var alltså 14 juli så det var ju inte supernyss. Jo, sommar vet jag att det var i alla fall. Ja, det var den där lite ljusare tiden på året. Ja, precis. Jag har stått här på mitt kontor de två senaste dagarna och haft sådana här videomöten. Ja. Och bara stått och tittat ut genom fönstret och sett solen gå ner. Ja, ja. Det var det. Jag har ju sån här automatisk växling på min dator mellan så här dark mode och ljust läge som går efter solen. Och när jag börjar jobba är det mörkt läge. Sen blir det ljust läge ett par timmar och sen blir det mörkt innan jag har slutat jobba. Ja, det är härligt. Ja. Vi pratade om att vi kanske skulle snacka lite igen, för vi pratade ju POP förra gången. Och sen sa ju du att POP 8 är på gång. Det kanske vi ska prata om. Och sen så började vi sätta upp en ämneslista och så har vi massa roliga saker. Och sen visar det sig en slump att POP 8 släpps idag när vi spelar in. Exakt. Vi får se om POP 8 kommer med eller inte, för vi har en massa andra roliga grejer också. Ja, jag har varit lite så sval på POP 8 liksom. Jag tänkte att det blir säkert jättebra. Och sen nu när man väl går in och kikar, de har gjort en sån fin, liksom mer säljande sida än vad de brukar ha i sina release notes. Så tittar man och bara, det här ser jättekul ut. Ja. Så det är väl, nu kanske det hypen börjar. Ja, men alltså då har man ju gjort ett bra jobb med sin lanseringssida för språket tycker jag. Om man får den känslan. Ja, det är inte mycket, det är inte någon marknads... Alltså, det är mycket för vad POP om man säger så. Det brukar inte vara så säljande. Ja, men precis. Jag får ju säga att jag som programmerare tittar på det och känner att det där ser lite trevligt ut. Ja, precis. Nej, men jag tänkte, alltså, jag började fundera lite grann på ämnen och sånt. Och så lyssnade jag på, det förra avsnittet med Anton och Therese. Just det. Som var jättespännande. Och lite så här sidospår så är det kul att jag har helt missat den här ASDF-podden. Jag lyssnade ju på Still in Beta, alla avsnitt. Men så den måste jag lägga upp på listan. Den har gått förbi mig på något vis. Ja, alltså jag vet inte riktigt hur jag upptäckte den heller. Men när jag väl gjorde det så blev jag nästan lite sur för att Anton inte hade liksom puttat på mig och sagt att du, den här finns här. Sånt ska man ju tala om. Jag vill ju veta sånt. Men precis, jag vet inte vart man upptäcker poddar. Alltså jag har Nej, så många det är ju det. Man vet inte var alla kommer ifrån men... Nej, det är ju det som är problemet. Så det kan vi ta som en uppmaning till alla andra som lyssnar och typ är med i vår Slack eller på Twitter eller något. Om ni gör eller lyssnar på någon svensk så här, alls programmeringsrelaterad podd, så vill jag jättegärna veta det. För det finns säkert 10 till som jag inte har en aning om, men som jag skulle gilla om jag bara hittade dem. Vi kanske skulle ha en podd sen. Ja, just det. Det är som för den här sökmotoren var ett stort index. Här. Man kan gå in och läsa upp alla poddar som finns. Ja, precis. Nej, men då pratade ni lite grann. Jag tyckte det var så roligt att lyssna på för att ni pratade lite grann om det här med om man ska jobba som konsult eller på liksom konsultbolag eller på produktbolag sen. Just det. Sitter jag där i bilen och bara, men man kan ju jobba på någon ställe som jobbar med båda. typ som jag gör. Och jag tycker det är ganska kul liksom att vi har ju ändå en ganska bra mix mellan produktutveckling och konsulttjänster. Och då får man ju lite från båda världar liksom, kan man säga. Ja, just det. Så du kan växla lite mellan så efter behov, ja, i princip. Precis. Alltså vi har ju en del liksom webb lösningar som vi säljer som vi har utvecklat som våra egna produkter. Men sen, de flesta köper de ju inte bara och installerar och kör, utan då vill man ju ha någonting byggt ovanpå eller liksom utöka eller förändra på något vis då. Just det, sina anpassningar så. Exakt, då säljer man ju konsulttjänster liksom för att jobba vidare med kundspecifika grejer då. Just det. Så då får man ju liksom mycket omväxling för att det varierar mycket från olika branscher vad man vill ha, beroende på vad det är för kunder man har och sådär. Och det är också mycket liksom, man får hänga med ändå liksom i utvecklingen med vad kunderna vill ha, liksom integrationer hit och integrationer dit och liksom så här. Så det är väldigt roligt. Ja, det blir lite konsultande och sen också någon slags variant, tänker jag, av att jobba på ett bolag med väldigt många olika produkter. Får omväxling på det sättet också, tänker jag.
Ja, men verkligen. Vi har ju liksom våra stora liksom, storsäljare, att säga. Men e-handel är det som är kanske det som vi jobbar mest med, vår största produkt. Men sen tar vi en del andra liksom, rena konsultuppdrag och bygger grejer som folk vill ha. Liksom. Jag har ju bland annat fått äran att bygga ett system för schemaläggning. Ja, det här låter som Ja. att jag kan relatera. Och det här är ju liksom ett specialbyggt system för ett speciellt liksom användningsområde. Ja, visst det, visst det. Och man blir så fascinerad över hur mycket små problem man måste lösa i ett Ja. schemaläggningssystem. Som man inte behöver lösa riktigt någon annanstans, vad jag har sprungit på i alla fall. Nej. Det är lite kul så här. Man undrar lite grann, hur är det att bygga ett generellt schemasystem som funkar till det mesta? Det måste Ja. ju vara, det är lite fasansfullt i min värld. Ja, alltså det är ju, ja, det är ju intressant. Jag tror att en av de största utmaningarna som jag inte har, som jag liksom bara insett över tiden, är nog en grej som vi inte gör. Och det är att välja bort massa saker som skulle göra det för nischat. Och det är väl en sån grej som gör att andra system har sina nischer där de fyller en viktig funktion också, för att ett system som vårat är liksom för stort och generellt för många av de där nischerna. Ja, men det är intressant, för vi har ju mycket som vi väljer bort att göra. Vi är ju bäst på att schemalägga för universitet och sånt där. Det är mycket, mycket som ska schemaläggas och vad ska man säga, det är inte så mycket. Alltså vissa sorters regler finns liksom inte med i bilden. Det är inte så här att det måste vara följa arbetstidsregler eller sådana där grejer. Det är sånt vi har skurit bort mycket, att någon slags sån här abstrakt generell schemaläggning är vår grej. Men om du kommer in på något som är väldigt så här konkret specifikt, så ja, då kanske du ska ha ett mer specialanpassat system faktiskt. Ja, just det. Och det är mer åt det hållet som vi har gjort och som jag har varit inblandad i, att man schemalägger anställda, liksom, hur de ska jobba på ställen. Just det, just det. Ja, och det är också kul att jobba med liksom datum och tid. Vi har en liten sån intern skämt att vi håller inte på med det här. Vi har lite önsketänkande sådär. Ja, precis, from förhoppning. Så att det, typ när man kopierar grejer mellan olika tidszoner, eller vad säger jag, olika mellan Ja, just det, ja, time-save, precis. ja. Eller DST. Ja, precis. När man kopierar någonting från sommar till vintertid och fram och tillbaka så här. Det enda man vet är att det blir aldrig rätt första gången. Nej, och så är årsskiften är också roligt när man verkligen får bara, men vänta, du menar att det är vecka 53 Ja, just det. i år? Man bara, men vänta, det här kan inte, Ja. det här är inte rimligt. Nej, men exakt. Nej, Men det finns inte något sånt där specialfall där det är vecka 53, 2020, alltså året efter, fastän det är i början på året. jo, men så är det ju. Ja, precis. Om, vad är det, 1 januari är, vad är det, är torsdag och framåt eller någonting sådär. Ja. Ja, för att för vi har ju våra egna datum och tidklasser Ja, på förstår grund det. av de här grejerna. Och då är det ju så att varje gång man ska skapa sig veckoklassen för att räkna på veckor, så måste man ju alltid skicka in som en av parametrarna hur många dagar det är i första veckan på året i det aktuella locale-området. Ja, gud vad härligt. Ja, det är fantastiskt. Det finns mycket kul med datum och tid. Jag tycker också det är roligt i POP att man kan, de har ju också någon date-time-klass som man kan använda för att jobba med datum och tid. Och då kan man skriva in datum som inte finns, som ändå blir rätt. Så Åh, det är härligt. jag kan typ skriva in 31 februari. Ja. Och då blir det något datum i mars, vad det nu är, andra eller beroende på vilket år det är. Ja. Det känns som en sån där klassisk POP-fälla på något sätt. Eller så här, ja, men det här är ju bra. Då kan man ju göra fel och det blir ändå rätt. Exakt. Vi förstår vad du menar. Vi förstår vad du menar. Ja, men exakt, jag måste ju veta det här. Jo, vet du, just det här med produktutveckling och sånt, då har man ju också fått jobba med liksom utveckla våra egna grejer under en längre tid. Och det slog mig att jag har precis firat 10 år på Montania där jag jobbar. Ja. Jag
Jag missade datumet, men det var ju i september. Ja, men gratulerar i efterskott då. Ja, tack. Och då började jag så här, undra hur det var för 10 år sedan. Hålla på med webbutveckling 2010. Just det, just det. Och så här, ja, det fanns ingen flexbox. Jag vet inte om SAS fanns, jag tror inte det. I vår värld fanns det inte. Nej, det känns inte så. Sånt. Och vi hade i alla fall inga build tools. Man skrev allting i en CSS-fil och sen så... Ja, just det. Var det klart. Och en av mina favoriter, man kunde få de här IE7, IE6-klasserna. Jag vet inte om ni har kört med den. Nej, jag har inte gjort det. Jag har försökt hålla undan för dem, om man säger så. Ja, det var så kul. Man kunde göra något villkor av något slag och så hade man olika HTML-taggar. Och så fick man då olika klasser beroende på vilken version av Internet Explorer man hade. Så kunde man styla liksom bort alla konstiga CSS-buggar i olika versioner fick man då styla per version. Det fanns ju någon sån där fulhack också. Det var det också i CSS eller var det HTML? Man kunde göra något fulhack för att så här, i de versioner av IE som behövde det skriva lite kod som aktiverade någon slags filter som gjorde att man fick genomskinlighet i PNG-bilder. Ja, just det. Ja, det vet jag också. Ja, PNG fixar. Ja, det tror jag var något sån här att man i princip började med att skriva något som var ogiltigt i massa andra webbläsare så att de ignorerade det där direktivet som stod på filtret. Ja, just det. Ja, och man var tvungen, jag vet inte, HTML5 kom, det var ju någonstans däremellan. Då fick man ju lägga till, skapa de HTML-elementen i de webbläsarna som inte förstod det. Så får man ha ett litet JavaScript eller vad det var som definierade de här article och section och dem. Ja, just det. Ja. Man kan säga att saker har ju blivit bättre. Så... Ja, men verkligen. Och det fanns ju något, jag för mig det fanns också någon CSS-grej man kunde göra som, det blev, alla webbläsare förutom en kastade bort det för det var helt ogiltigt. Men en webbläsare så tolkade fel och parsade den koden också. Så kunde man få den liksom. Ja, men det här kommer bara funka i den webbläsaren. Ja. Det var sådana sköna hack man hängde upp saker på också. Ja, och bara liksom float left på alla layout-grejer och clear fix. Ja, ja, ja just det. Det har jag gjort. Flera gånger. Ja. Ja, det var kul. Jag gick in och sökte lite också på vad man hade för sig för 10 år sedan. Och det var ju begreppet Ajax var ju fortfarande lite sådär. Det användes ju fortfarande. Det känns som att det var inte jättelångt efter det som man slutade prata om Ajax som en grej, va? Men... Nej, jag vet inte. Det var häftigt i alla fall, var det? Ja, det var otroligt häftigt. Jag hittade någon undersökning för webbutvecklare. State of Web Development 2010. Då var tydligen Firefox överlägset störst bland... Som den webbläsare... Ja, jag antar att det här bara riktat till webbutvecklare. Folk som jobbar. Ja, det måste det vara. Ja, det var Firefox störst med 54%. Ja. Safari 2 med 20% och Chrome 3 med bara 17%. Ja. Jo, men jag kollade också upp lite så webbläsarstatistik från 2010. Mm. Och Internet Explorer är ju liksom totalt störst. Ja, just det. Och sen, jag såg att man kunde se Chrome växte från 5-10% ungefär i market share. Ja. Under 2010. Ja, just det. För Chrome var inte så himla gammalt då, va? Det kan ju inte ha varit det. Alltså, det känns som att... Ja, jag skulle säga så här, att det kanske kom första gången 2005, 2006, någonting sånt där. Ja, men det måste det ha gjort. Ja, det tror jag. Gissningsvis. Ja, precis. Nej, precis. Och då körde man ju, jag vet man körde någon så här, jag vet inte om det var Firebug man körde i Firefox för att felsöka. Ja, den var ju bäst ganska länge, va? Men var det den som hade, för jag vet att det fanns något verktyg som jag använde som liksom satte borders på en massa grejer så att man kunde visualisera liksom hur allting låg. Känner du igen det? Det känns bekant, ja. Jag tror att det var Firebug. För det känns som att det var ganska lång tid som Firebug hade... Var liksom bäst på alla verktyg och hade... Ja, men alla grejer kom först där och sen så kanske de spred sig till andra webbläsare. För det är så roligt för att det där följer med mig fortfarande idag. Jag har liksom ett litet live-template i min editor för att göra en röd outline på ett element. Och det använder jag hela tiden för att liksom visualisera hur den har liksom layoutat sig själv på för vis. Ja. För det går ju mycket snabbare att bara trycka liksom tab och spara. Och ja, visst. Än att gå till webbläsaren och inspektera och försöka lista ut sådär då. Ja, precis. Och det är lite roligt att det måste ju komma där från Firebug och den här liksom färgglada layout-verktyget som de hade. Ja, men eller hur? Det känns som att det var så här första
debuggen med breakpoints som gick att använda och sådär också. Mm. För ja, jag skrev ju den när du påminner mig om det här, att det fanns ju någon inbyggd i typ Mozilla, eller om det till och med var någon sista version av Netscape, som jag tror heter Venkman. Mm. Som också var någon sån helt debuggare. Den såg ut som en sån miljö, men jag kommer inte ihåg om den faktiskt gick att använda eller om det bara var helt obegripligt. Det ringer ingen klocka. Jag tror inte det är något som jag har lekt med faktiskt. Nej, men precis. Jag tror det var en sån grej som jag upptäckte att det fanns. Och sen så, jaha, undrar vad man ska göra med det här. men apropå debugging, det här är ju inte 2010, men av misstag så har jag för, jag vet inte hur länge sedan det var, råkat högerklicka på en breakpoint i Chrome. Ja. Och sett att man kan ta edit breakpoint och skriva in ett villkor när den ska stanna. Och jag tappar hakan, bara, va? Ja. Va? Vad menar du att det här har funnits hur länge? Ja, men så testar man samma sak i POP Store, så bara, ja, det finns ju här med. Okej. Okay. Ja, men det, jag tror ändå att det är relativt nytt i Chrome. Ja, det hade ju varit väldigt skönt tycker jag. Ja men för grejen är att det där var... Och jag vet inte varför jag vet det här, men det var en feature som jag tror kom först i Safari. Mm. Så den hade det ganska länge, och det gjorde att jag faktiskt använde Safari då och då när jag debuggade saker. Och sen kom det i Chrome, ja, men hyfsat nu, jag får för mig att det kanske är, alltså det känns som att det inte är mer än något år eller så som det har funnits den riktigt kraftfulla versionen. Ja, för det kom någon version först där man kunde göra vissa villkor, men inte liksom ett helt fritt villkor som funkade bra, utan den som fanns i Safari var kraftfullare fortfarande, men sen kom det ganska nyss att man kunde göra ordentliga villkor, och det är ju, ja, det är lite magiskt. För nu kan man ju skriva liksom vilket uttryck man vill där och få den att pausa bara då. Men jag menar, innan det så satt man ju en breakpoint och så sitter man och väntar, nej inte den, nästa, nej ja, inte den, nästa, den, nej, okej, ladda om. Men just det, har du problem att Chrome gärna låser sig om man råkar ladda om sidan när man har en breakpoint, när man är pausad på en breakpoint? Ja, inte lås. Ibland får man ju liksom bråka lite grann kanske för att den ska förstå ordentligt, men ja, det jag upplever mest är väl att den verkar svälja liksom omladdningar medan man står i en breakpoint, alltså har en debugger som har pausat någonstans. Det känns som att när trycker man på ladda om händer ingenting, och trycker man på play händer ingenting. Okej, ladda om igen. Ah, det kanske är så. Ah, coolt. Måste jag testa nästa gång den här grejen händer mig. För jag brukar, det känns som att när jag hamnar där så slutar det alltid med att jag stänger utvecklarverktygen och stänger fliken och sen öppnar igen, och då funkar det. Men det är kanske jag som tar en för stor omväg. Intressant. Men det är också lite kul. Det är inte jätteofta som de här devtoolsen liksom kraschar eller stannar helt och hållet. Nej. Det är ganska fascinerande då. Det är byggt liksom i helt och hållet på webbteknik vad jag förstår. Ja, så fattar jag också. Så det är ganska fränt. Ja, men det är rätt galet alltså vilka bra verktyg man har nu direkt i webbläsaren till ett språk som är så dynamiskt som JavaScript. Alltså, det är ju, jag saknar ju de verktygen när jag till exempel behöver debugga Java i Eclipse eller något. Och den debuggen är ju mycket äldre och kan säkert åtminstone alla grejerna, men det känns fortfarande böcker att jobba med och sådär. Det är väl en vanlig sak också, men nej, det är väldigt mäktigt. Se förresten att Chrome kom 2008, så det var lite senare än jag gissade på. Ja. Så det var bara 2 år gammal 2010. 5% på 2 år då. Ja. Marknadsandel. Mm. Ja. Nej, men och det är ju så spännande också med de här devtools när man kan ha. Vi bygger en del i Ember, JS. Mm. Då har man ju en Ember-inspektor där man kan se, ja, ta fram komponenter och se vad de har för state och kolla vad man har för data i sin store och sånt där. Ja, de är ju väldigt bra också. Och utan dem hade man ju, eller jag vet ju hur man gjorde innan, för det sitter fortfarande kvar i konsolminnet. Men det var ju mörkare dagar i alla fall. Ja, men man märker det ibland om jag blir lite för så här stressad eller någonting, så faller jag tillbaka på att göra på gamla sätt. Och sen så, efter en stund så får jag liksom rycka i mig själv och säga, men du, alltså det finns ju bättre verktyg än det här du sitter och gör nu. Hallå. Ja, precis. Nej, det är ju samma sak i React-grejerna vi gör. Ja, det är ju React DevTools. Mycket. Mm. Det är ju samma grej där, man kan inspektera och se vad är det faktiskt för React-komponenter här. Mm. Ja, precis. Nej, men och
Tillbaka till 2010 så var det ju POP 5.3 som var nytt. Det släpptes väl under 2009 någon gång. Ja, var det som var så här första ordentligt objektorienterade POP-et? Ja, eller det fanns väl innan, men det var väl 5.3 som man fick namespaces. Ah, organisera lite. Det är inte helt fel. Så det är ju lite roligt att, liksom, när man släpper POP 8 idag och ser hur liksom typsystem och allt sånt har utvecklats i språket från på 10 år. Liksom. Ja, jag kan tänka på att det har hänt en del. Och jag skrev också upp databasmigreringar. Sånt hörde inte vi på mig, i alla fall för 10 år sedan, utan då det var mycket att hålla reda på för att se att databaser och sånt var i synk med varandra. Ja. Men nu skriver man ju bara min migreringsfil och rullar ut och sen så ser det likadant ut överallt då. Ja, förhoppningsvis. Förhoppningsvis, ja. Jag vågar aldrig lita på att saker ska funka varje gång, även om de oftast funkar. Ja, nej, det finns ju fortfarande. Och det är ju det är också lite kul. Så här, vi kör ju både MySQL och MariaDB. Mm. Och man tänker att det är ju samma sak. Ja, men så spontant så. Just det. Tills man upptäcker att det är inte riktigt alls samma sak. Okej, nej. Det finns ju vissa specialgrejer i MySQL som inte funkar i MariaDB. Och jag kan tänka mig att de kanske har försvunnit i MySQL 8, liksom, att de har plockat bort lite mera sådana specialgrejer. Men, kan jag hoppas. Men ja, det är också lite intressant. Och då, vi har ju kört med en vad heter det? Databasabstraktionssystem som heter Doktrin för POP. Och de där kan man ju koppla på sig på vilken SQL-källa som helst i princip. Ja, just det. Men då kan man ju inte göra grejer som sätta auto-increment till exempel på en kolumn. Utan det måste du sköta i POP-kod för att... Och då tycker man så här, gud vad omständigt vad de ska hålla på. Tills man inser att, ja fast alla databas-backends måste ju kunna hantera auto-increment och göra exakt likadant för att det ska kunna gå och ja, använda. Sant, ja. Det är i abstraktionen liksom. Ja, just det. Och det inser man ju ännu mer då när man märker att det är liksom skillnaden redan mellan MySQL och MariaDB i vissa versioner. Att ja, man får nog hålla sig till ganska mycket så standard SQL som möjligt liksom för att det ska lira. Ja, för jag vet inte hur det är nu, men det känns som att det var så ganska länge att MySQL var ganska långt efter många andra populära databaser också i vad de faktiskt stödde. Jag vet inte om det hänger i fortfarande, det gör det kanske. Jo, det gör det säkert. Vi har inte gått upp till MySQL 8 än, så att det kanske är guld och gröna skogar där borta. Men okay, hoppas. Man har ju alltid jämfört med Postgres och vad de har för kul grejer där i. Just det. Och så har man tänkt sig, ja, någon gång kanske vi ska byta till Postgres. Och sen så tänker man att, ja, en annan dag. Ja, men precis. En sak i taget. Men det finns ju ett visst värde också i att ha verktyg som man kan på sina fem fingrar liksom. Ja, men definitivt. Det ska ju ändå till något ganska tydligt för att man ska att det ska vara värt besvär att byta ut dem. Ja, och det är väl också en sån grej som man har lärt sig med efter 10 år i branschen, att det här senaste fräsiga, det är kanske sent och fräsigt. Ja, men exakt. Alltså, det var också en grej som var väldigt inne typ 2010 var ju CoffeeScript. Ja. Det känns som att det peakade ganska snabbt och sen föll undan väldigt fort. Ja, verkligen. Jo, och det är kanske inte så kul om man gjorde världens alltså en kodbas på 100 000 rader CoffeeScript eller Nej. Några 100 000 rader. Nej, det känns som det är tråkigt. Å andra sidan hörde jag att det var någon som sa att ja, men CoffeeScript tjänade sitt väldigt tydliga syfte även om det drog förbi snabbt för att det hade stor påverkan på vad som sen blev standardiserat i typ ECMAScript 6 och sådär. Så att jag hade mycket sådana grejer i förväg. Sen så tror jag att folk hade blivit för jobbigt med source maps och sånt mellan CoffeeScript och JavaScript när man skulle debugga. Så att plötsligt såg alla samtidigt att men det här blev ju jättejobbigt. Och sen men man hade väl source maps samtidigt som CoffeeScript i alla fall? Jo, men det hade man. Men alltså, jag använder inte CoffeeScript själv, men jag fick intrycket från folk jag pratade med att det var någonstans det som skavde mest. Att i vissa lägen så blev det väldigt sådär besvärligt och bräckligt och
få source mapsen att funka ordentligt eller ja, men, och debugga kanske också. Kanske så att source mappen blir 2 gånger så stor som källkodsfilen eller någonting. Kan vara så också. Jag har ingen aning. Ja. Nej, men jag kan ju tänka mig att webbläsarstödet för source maps kanske inte var riktigt lika moget 2010 Nej. Eller som det är nu. Nej, just det. Nu är det ju helt magiskt. Ja, men det är ju webbläsare. Faktiskt det. Ja. Man blir ju helt förstörd när det inte funkar. Ska jag behöva titta på den här fula koden? Mm. Ja, verkligen. Nej, och jag var tvungen faktiskt då, och vi nu bytte vi ju versionshanteringssystem ganska så snabbt efter, eller ja, strax efter jag började här på Montana. Mm. Men jag hittade min första git, commit i git-repot för våran e-handelsplattform. Dåligt. Och det, då har jag lagt till så att när någon söker på någonting så loggar vi det så att man ska kunna se vad folk söker på. Mm. Den, exakt den lydelsen som står i den logghändelsen finns fortfarande kvar. Oj. Det har varit bra utdelning på den insatta tiden. Verkligen, 9 år senare så. Ja, det var exakt rätt sak att göra. Har vi fortfarande samma loggtext? Ja. Alltså, första gitmet var det för 9 år sedan. Ja, 2011, då migrerade vi väl in från SVN till Git. Mm. Ja, det och det, jag vet inte varför, men vi kastade väl historiken, det var ingen aning. Det borde ju inte vara något större problem egentligen att föra över commit-historik. Nej, det tror jag vi... För vi, jag undrar när vi gick över. För vi gjorde också den just från SVN till Git. Och där vet jag minns inte hur vi valde att göra, men jag minns att det var så pass enkelt att ta med sig historiken så att vi diskuterade om det var värt att ha den eller inte. Mm. Sen kommer jag inte ihåg vad vi kom fram till. Det kanske var så att vi kom fram till olika saker för olika projekt beroende på vem som var ansvarig. Ja, precis. Ja, men ni har också några år på nacken på era projekt då? Ja, men det har vi ju. Alltså, jag tror att de första kodraderna i Time Edit-servern som är den... Ja, men det måste ju vara den äldsta kod vi har i drift nu. De är ju skrivna någonstans i slutet på 2005. Mm. Och då var det ett så här prototypprojekt. Men det finns några grejer kvar fortfarande. Så de har ju varit med ett tag. Och sen jag skulle tippa att vi har kod. Spännande. Ja, men jag skulle tippa att vi har kod i drift från 2010 också. Mm. Om man letar lite grann. Så det har ju... Ja, det har ju hänt ganska mycket. Det är ju inte mycket runt omkring den här loggtexten som är detsamma. Nej, år senare. Precis. Men det var så roligt att just exakt, alltså det är verkligen ja. Exakt den texten är kvar liksom. Ja, det är ju jättefint. Vi är ju ja. Väldigt glada. Ja, världen förändras, men loggningen är densamma. Ja, då är det kul också när vi har en ny kollega på jobbet som började här i höstas. Mm. Som ställer en massa roliga och liksom relevanta frågor. Liksom. Varför funkar det på det här viset egentligen? Det är ju jätteintressant. Ja, och man bara, oj, ja, det är ju ganska konstigt egentligen när man tänker efter. Men ja, det är mycket så här typ, jo, ska du se här. ska farfar berätta. Ja, precis. Att, på grund av, vi måste gå till 2016, nej, 2007, förlåt. Exakt, då fanns det en man vid namn som kom på den här grejen en halvtimme senare. Va? Precis. Nu kommer jag ju snart till poängen. Exakt, och det var så vi hamnade här. Men exakt. Ja, nej, men det är så roligt liksom vad saker heter och hur man har strukturerat saker. Och så här, varför har man gjort så här och så har man gjort så där. Bara, ja. Ja, precis. Jo. Det är för att den här koden är 7 år nyare. Ja, precis. Ja, men det är mycket, mycket sånt. Det är så väldigt mycket man har i systemet som har varit med ett tag. Ja, men det är så här för att historiska skäl. Det var en bra idé i den här kontexten. Och sen får det ju fortsätta vara så för att det är enklast. Ja, det är också så roligt när man har liksom tagit blivit influerad från olika ställen. Mm. Så man bara, men vad är det här för konstigt? Jo, du vet, i WordPress. Vad gör de på det här viset? Det. Och det tyckte vi var jättesmart där 2000-någonting. Ja. Så då blev det så. Jaha. Ja, men det är ju så intressant sånt där också för att då i situationen där det gjordes så var det ju förmodligen en väldigt bra sak för förståelsen av den koden. För att det här ser ut som kod brukar se ut nu. Det följer någon slags
praxis som är aktuell. Och det är ju bra. Och sen så, men sen blir det, om den koden fortfarande fyller sitt syfte och inte har behövt ändras, så kommer den ju fortfarande att se ut som praxis just det året. Ja, och det är just så när man får säga, men det kan ju vara bra att ha lite igenkänningsfaktor om man jobbar, vi har ju en del WordPress också, så, här, så att man känner igen sig. Ska man göra X i WordPress, så kan man göra X i vårt system på ungefär samma sätt då, eller ja, samma koncept i alla fall. Det är en stor fördel. Men sen har man inte designat hela systemet som WordPress, utan sen är ju en massa andra grejer gjorda på andra sätt liksom. Ja, just det. Så det finns ju en röd tråd, eller det finns några röda trådar. Det finns ett rött garnnystan. Ja, men det är roligt. Ja, det är, men det är kul också när man kan, när någon frågar om sånt, så man får anledning att tänka lite på det också. Så här, ja, varför är det så här? Ja, visst, varför ska allting vara så krångligt för? Ja, precis. Ja, precis. Och det är också bra så här, man får tillfälle att reflektera över varför man gör, liksom, varför gör man som man gör egentligen? Varför bakar ni ihop alla JavaScript-filer till en? Jo, det är, vänta nu, vi har ju HTTP2 nu i och för sig. Ja, precis, vi har haft. Ja, det kanske vi borde kolla på. Ja, det är ju jäkligt sant, ja. Alltså, undrar, man borde kunna komma rätt långt utan att baka ihop allting nu för tiden, va? Ja, det borde man. Och det är ju fördelar också med att man, förändringar av en fil blir ju en stor förändring då. Om du slår ihop alla till en, måste du ladda hem hela filen igen då. Ja, visst. Istället för att dela upp det i mindre delar. Precis. Ja, för nu har man väl i de webbläsarna som uppdateras löpande, så har man väl stöd för, alltså, någon variant av moduler hela vägen, va? Du menar? Ja, men, alltså, det är jag tror att det är moduler det kallas. Mm. Alltså typ, ja men, NPM-paket, motsvarighet. Mm, just det. Alltså någon typ av hoppackning. Så jag tror, har man rätt webbläsare så behöver man nog inte egentligen göra någon bundling alls. Men nu är man ju rätt inne i det, liksom byggträsket ändå, av olika anledningar. Ja, precis. Men vi har ju fortfarande IE11 liksom, som det måste funka. Och det var ju någonting som vi hade gjort. Så här, man kan, i IE6 så kan man tydligen ange standardvärde på en parameter i en funktion. Ja, just det. Och det funkar inte alls i 11. Det, nej, var det är syntax error. Just det. Så att vi har ju fortfarande det som man måste ta hänsyn till. Så att då blir man ju också ganska restriktiv över vilka JavaScript-grejer man använder och som inte. Ja, ja, men precis. Alltså, vi har ju rätt mycket sådana polyfills på olika sätt som löser sånt där. Det är också sådana grejer att sätta på listan, att kolla upp någon gång om vi fortfarande behöver allihop. Jag misstänker att vi har fler än vi behöver nu. Fanns det inte något sånt här projekt som hette någonting Lacho, som bara typ, ja men vi slänger in alla polyfills den här webbläsaren behöver åt dig typ? Det gör det ju säkert, ja. Det låter väldigt, men det känns också som en våg. Det känns som att såhär, först skrev man ES5 och sen så, eller ES4 kanske, jag vet inte till och med, men liksom såhär, den säkraste JavaScript-koden du kan tänka dig. Ja, 3. Och sen, men nu kan man ha polyfills, så lägger man på lite grejer. Och sen börjar alla implementera det som de här polyfills, första liksom vågen av polyfills implementerade. Ja. Så har man liksom successivt tagit bort polyfills. Och nu har ju, åtminstone jag har ju stannat där liksom att, nej, polyfills behöver man inte ha. Men då skriver man ju liksom ES5 som man vet funkar överallt. Ja, men precis, det blir ju alltid sådana där lustiga avvägningar. Och sen så, om man börjar igen, flytta fram lite grann. Ja, vi kan köra allt det här. Så, nej, just det. Den där grejen så sitter överallt. Ja, men då får man ha en polyfill igen. Eller något motsvarande. Eller backa tillbaka. Det här avsnittet av Kodsnack sponsras av FutureSkill. Och vilka är det, Henrik? Jo, vi är ju ett kod-community online där man kan gå in på futureskill.com och lösa uppgifter och ta tävlingar och sånt. Det är den allra roligaste biten av online-tester, eller vad ska man säga?
Ja, precis. Öva och göra det, inte för att man måste utan för att man vill. Och det hittar man på futureskill.com. Stämmer. Och vad kan man göra då när man väl kommer dit? Jo, det kan ju vara då att man vill lära sig ett nytt språk. Man kanske programmerar i Java men vill testa Golang. Men det kan också vara att man lär sig programmera för första gången och sätter igång med Python och så vill man ha lite uppgifter att lösa till exempel. Så då får man små uppgifter som vi har hittat på eller andra användare har hittat på. Man kan nämligen skapa egna övningar också. Och sen har vi även andra delar som att man kan tävla då. Om man känner att det är kul att skriva lite mer bottar och AI och djupdyka i ett ämne eller så, så kan man liksom lösa tävlingar som vi har hittat på eller andra användare då. Alla uppgifter är liksom språkagnostiska och vi lägger ju till nya språk hela tiden också när vi märker att det finns fler som vill använda det liksom. Okej, så man går dit och skaffar sig ett konto antar jag? Kan även liksom gå in och göra lite tutorial och sånt utan konto. Men sen tycker vi ju att det är kul med konto då. För då har vi olika progression-grejer så att man får XP eller achievements. Så man gör olika saker. Ja, det funkar ju förhållandevis bra där. Att man får någonting tillbaka även om det är helt abstrakt så att säga. För att man löser uppgifter till exempel. Det vet jag av egen erfarenhet. Det är märkligt hur bra det faktiskt funkar. Kostar det någonting att vara med? Nej, det är helt gratis. Så det är bara att gå in och köra. Det går ju även att använda liksom, om man är lite mer seriös och typ har en klass som man vill lära ut saker till. Så kanske man kan skapa övningar eller använda våra övningar till det också. Så det är helt gratis att köra både tävlingarna, skapa tävlingar eller övningsdelen. Då. Och det går att använda även till andra saker, inte bara just övningar och tävlingar. Utan man kan göra liksom utility-skript. Man kan liksom väldigt snabbt deploya kod för andra att se eller använda. Ja, just det. Så att, jag vill bara köra det här i ett nytt språk. Det är ju superhäftigt. Så titta in på futureskill.com och tusen tack till Futureskill för att ni sponsrar Kodsnack. Så lite tack så mycket Fredrik. Ja, det hade varit intressant om man fick chans att skapa ett lite större projekt som ändå inte behövde stödja några gamla webbläsare och se vad är det minsta man skulle behöva göra för att få ihop. Eller hur mycket mindre skulle man behöva göra än allt det man gör nu? Mm. Ja, det är nog en ganska stor skillnad tror jag. Vi har ju vissa system som vi bygger som våra kunder använder in-house så att säga. Mm. Och där har man ju försökt säga, ni kan väl vara snälla och köra Chrome. så blir det lite billigare för er också för vi behöver inte hålla på och jamsa runt massa olika webbläsare. Och det har väl funkat hyfsat. Ibland får man in så här, i Sentry får man in någonting unexpected någonting så kommer den och tittar. Ah, de kör inte Explorer. Ja, jag sätter upp det på senare listan. Ja, men precis. Vi har ju sagt till dem. Ja. Nej, men det... Vi har lagt upp en sån skylt också med en sån rolig lydelse. Typ. Jag kommer inte ihåg vad det står, men det står ungefär att ja, men det funkar bra i Chrome och kanske i andra också, om du har tur. Mm, ja, just det. Då är det på egen risk. Det viktigaste är att inte lova för mycket om någon kommer in med något annat. För man vill ju inte stänga ute folk heller, för de kan ju komma in med en webbläsare som man inte hade väntat sig, som faktiskt funkar bra också. Ja, men i dagsläget funkar de flesta någorlunda likadant, tycker jag. Ja, men det gör ju det. Alltså, det är väldigt mycket mindre strul man har nu ändå än det någonsin har varit innan, känns som. Jag var så fascinerad, för att vi håller på att rulla ut ett projekt här i dagarna, typ. Mm. Och så en kollega till mig som gjorde webbläsartestning i alla webbläsare som vi ska ha stöd för. Mm. Och så får jag tillbaka och bara... Är det bara det här? Va? Vänta nu, har vi missat någonting sen? Nej, det har vi inte. Det var typ 2-3 grejer med Flexbox i Internet Explorer som man behövde sparka på. Det är ju magiskt. Och så bara, jaha, nej, okej. Okay. Det var ju skönt. Det är ju underbart. Och då var Internet Explorer 11 med bland läsarna som ska stödjas, eller? Ja, och det är ju den som är liksom så här, den har satt allting jättelångt åt höger, va? Mm. Ja, okej. Okay. Ja, precis. Fascinerande. Men finns det något, för det här har inte jag koll på, finns det något så här standard sätt att lösa Flexbox? Är det att lägga in en polyfill eller finns det något annat så här som man typ if-defar in eller något? Nej, men det finns ju, det känns som att Internet Explorer har liksom en del misstolkningar som gör att det ser lite bananas ut. Så att oftast brukar man ju kunna hitta någon kompromiss som inte Internet Explorer blir tokig på. Ja, just det. Eller till exempel kan det vara någonting som de andra webbläsarna gör implicit som du måste säga till Internet Explorer att göra explicit. Ja, just det, ska bli... just det. Det kan man ju... Det är ändå ganska hanterligt. Ja, det tycker jag. Och vi brukar väl safea, antar jag att det är, och köra Flexbox för de flesta grejerna. Då. Det tycker jag ändå funkar ganska bra.
Ja, det gör det ju bevisligen om det bara behöver fixas liksom två saker i 11 när man är klar. Ja, verkligen. Ja, men och det funkar så, ja, det funkar bra i telefonen och funkar bra i, man bara, vad har hänt? Vad får liksom en megabyte med grejer och fixa känns som. Ja, men ja, det är ju intressant förresten. Vad är det för telefonbrowsers ni så där som man ofta behöver stödja nu för tiden? Jag jobbar inte så mycket med den sidan. Ja, vi brukar väl köra ett par versioner av iOS bak för att alla byter inte på en gång. Nej, just det. Sen på Android så är det väl oftast Chrome och kanske Samsungs inbyggda webbläsare då. Ja, är det många versioner bak man behöver stödja där? Nej, vi brukar nog köra två senaste på de flesta. Mm. Vi har ju en gång upprättat ett dokument där det står liksom vad vi anser är standard webbkompatibilitet. Liksom mot svenska marknaden. Mm. Och sen uppdaterade vi inte det. Så att, det står på vad vi tyckte där 2016 eller någonting kanske. Ja, ja vi får ju också anledning att skriva sånt då. Så att, på senare år har vi lyckats få in så att det står att vi stödjer de två senaste versionerna av ja, men de här Evergreen, liksom Chrome, Firefox, Edge, Safari tror jag det står nu för tiden. Ja, det. Men då blir det ju inte, då kommer man ju inte efter på det sättet, det är ju skönt. Nej, men precis. Och nu man kan väl tänka sig att ja, men de flesta går ju ändå in mot WebKit, eller säga Chromium som vad heter den renderingsmotorn nu igen? Ja, precis. Ja, Blink? Nej, det är... Jo, Blink. Är det? Ja, det är det. Det är ju, ja, precis. WebKit är ju Apple-varianten och Blink är ju forken av WebKit från början. Just det. Men alla börjar ju tratta in där så tänker man att ja, men då kanske man inte behöver testa så noga liksom. Tills man inser att bara en sån sak som jag fick för något, jag kan ha varit något år sedan, en kund som bara, det ser jättekonstigt ut i sidfoten. Ja, då är det typ Edge som har fått för sig att deras öppettider är ett telefonnummer och gjort det till en länk. Sånt okay. Är också svårt att värja sig mot. Ja, jo men det är det. Då får man liksom säga, jaha, hur får jag nu den här då? Sluta upp med det här. Det finns för mig det fanns någon metatag man kunde stoppa in. Jag kommer inte ihåg hur man gjorde. Det blev bra till slut i alla fall. Vi hade en sån en sån kul problem också. Det var en kund som skickade en skärmdump och sa att alltså, översättningen är ju helt galna som ni har. Då hade de tagit ut någon sån här ja, men textlista på någonting. Och då var det så här städtid som var liksom en kolumn och då stod det städtid slampa. Oj. Ja, och då var det ju alltså det stod ju städtid slut. Men sen så hade de ju haft en sån autoöversättning i webbläsaren som hade hittat liksom slatt och översatt det. Det är också så här lite, det är ju jättejobbigt om kunderna tror att det är vi som har satt hit det. Vi kan ju liksom inte värja oss mot det heller. Ja, det är härligt. Jag fick också såg en rolig översättning. Mm. Vi skulle läsa in översättningar på en sajt åt en kund. Mm. Och då minns jag inte vad personen hette, men säger att han hette Martin. Mm. Och svenska var då, Martin är en frisk fläkt. Ja. Och engelska var, Martin is a healthy fan. Nästan. Ja, det är ju inte fel, men det är inte, inte heller rätt. Det är inte begripligt heller. Ja, det är roligt. Översättningar är svårt. Fråga Amazon. Ja, precis. Jag var faktiskt in där och skulle julshoppa lite grann. Mm. Och det är ju sådana här roliga översättningar precis överallt. Ja. Jag minns inte, jag skulle köpa något skoskydd till mina cykelskor. Mm. Och så bara, jag förstår inte ens vad det står i den här beskrivningen. Men de ser bra ut, så jag provar. Ja. Ja, det är... Men det var ni som pratade om att det har varit så i Tyskland ganska länge liksom. Ja, det var Kristoffer som sa det, att han hade hört från bekanta i Tyskland att det alltid är så illa där. Och det är ju lite deppigt alltså. Man trodde ju att nu kommer Amazon och förstör, nu kommer NetOnNet kommer lägga ner om en månad liksom. Ja. Och så nu känner man mer så att det kanske inte var så farligt. Nej, men exakt, man ska ha lite så här halvoviktiga saker som sådär, då kanske man kan testa Amazon. Vi köpte faktiskt en bal med hö till marsvinen. Mm. Det kändes som en så här vettig grej att testa med ändå.
Och sen så gick man och hämtade ut det hos det stackars så här postombudet. Så liksom kommer de ut med en så här lätt massakrerad pappkartong som det liksom sticker ut hö åt alla håll. Så, så, ja, det var ni som ska ha den där lådan som dammar så mycket. Så, men vad är det i den? Så, nej, så det är bara hö. Jaha, vad ska ni ha? Ja, vi ska ha lite djur. Jaha, okej. Vem köper sånt på nätet, tänker de då? Ja, ja, men precis. Vad är det för idiot som köper det? Men den grejen, det var faktiskt ganska några snäpp billigare än andra sätt vi har hittat att köpa det i närheten. Det känns som att Amazon kan ju, de grejerna jag har köpt där, då har det liksom varit så här, ah, jag ska ha detta, och så går jag in där och tittar och hittar det och beställer. Ja, just det. Men det första jag gjorde var att gå in där, undra vad som finns på Amazon, klicka runt lite grann och bara... Mm. Nej, det här blir man ju bara... Ja, det känns bara som... ja, det känns som en bedrägeributik någonstans. Ja, och jag har ju liksom ett ganska... jag vet inte om det är speciellt tillvägagångssätt, men typ så här... Okej, jag ska ha, vi säger, en skottkärra. Mm. Söker jag på skottkärra, tar första träffen och så klickar jag på de här breadcrumbsen för att komma till listan där alla skottkärror finns. Ja, just det. Det är bra. Det funkar inte på Amazon, för då är, söker man på någonting så hamnar man bara på den produkten, bara... Jaha, men hur kan jag ta mig till en kategori? Vart finns det fler? Finns det liknande? Eller så? Så liksom den approachen och handla på nätet verkar inte funka på Amazon. Nej. Man måste tänka till. Nej, man måste veta vad det är man ska ha redan från början. Eller någonting sånt. Ja, men det där har jag sprungit på också. För jag gör nog så ganska ofta också. Utan att ha tänkt så där på det förrän du sa det. Jag vill göra så i alla fall, om det går. Ja, för det känns som att det är kanske jag som har handlat mycket grejer som jag har dålig koll på. På att renovera hemma och sådär. Ja. Men så här, undrar vad det här kan heta. Så får man liksom, då har man kanske skrivit det i beskrivningen på en av produkterna. Så hittar man äntligen en. Ja, hurra, det. Finns det fler här? Så går man ut i listan så bara, ja, här heter de något helt annat. Fast det ser ut som precis det jag vill ha. Ja, men exakt. Alltså det där har jag också gjort. Definitivt, flera gånger. Jag har ingen aning vad det heter. Men ge mig, den, så ser den ut. Vad kallar de den här för? Ja, nej, men så det är ju, och det säger ju också någonting om hur viktigt det är att kategorisera sina grejer i sin e-handel. Ja, verkligen. Ja, det är Black Friday. Har du laddat upp nu för att klicka hem en massa grejer imorgon? Nej, det har jag inte. Vi har handlat lite grejer i och för sig. Några var väl faktiskt på rea också. Men ingen sån här seriös Black Friday uppladdning, det kan jag inte säga. Nej, inte här heller. Jag har hjälpt några kunder att bli redo för Black Friday. Det, det måste vara lite mer spännande, va? Ja, men verkligen. Försöka se till att man kan hantera lite mer trafiken i vanliga fall och få sätta sig och göra lite prestanda analyser och mätningar och tester och sådär. Ja, just det. Vet de något sådant här mellan tummen och pekfingret hur mycket större last det blir, eller är det... Det beror lite på hur, man kan väl säga att vi har ju både de som har varit i handelssvängen både länge och väldigt länge och de som har liksom fått corona anpassa sin verksamhet till e-handel typ. Ja, just det. Och de sistnämnda kanske, där har man väl inte riktigt lika bra koll kanske som de som har varit med i svängen ett tag. Nej, just det. Så det kan vara en del som får lära sig helt nya saker imorgon, eller vad ska jag säga. Ja, precis. Men vi har ju fått i uppdrag från flera olika att liksom se till att vi är förberedda och att det finns ordentligt med kapacitet och att det inte finns några uppenbara flaskhalsar eller något annat som ska sätta stopp då. Ja, just det. Ja, det är ju bra att folk har lite förutseende så. Det är ju inte självklart alla gånger. Nej, vissa har väl lärt sig den hårda vägen. Ja, jo, men precis. Men det är gott tecken om det är några som är relativt nya på det, kommer ihåg att fråga innan det har hänt första gången. Allting har varit. Ja, jag minns ju så himla väl, jag och en kollega, vi satt och vi hade ett projekt som vi skulle göra på kvällstid. Så vi satt i konferensrummet här klockan 8 på kvällen typ. Och så började det ringa och larma och grejer, eller ringa ju det, men det är sms och larm och grejer. Man bara, aha, vad står på nu? Så går man in och så ser man liksom 100% CPU på en av våra servrar. Okej, vad 17 är detta? Så, så lyckas man lista ut då att de har postat på Facebook till sina X-1000 följare om att de skulle släppa någonting. Man bara, då förstår jag. Självförvållat. Och då fanns det ju liksom så här, det var en grej som tog jättelång tid att göra. Okej, vi går in och sätter return false en kväll. Ja,
Just det. Och sen så gick det alldeles utmärkt då. Mm. Men de hade ju lite flax. Jag hade ju lika gärna kunnat varit, jag vet inte, och tränat eller någonting annat. Ja, men exakt. Det var verkligen väldigt intresserad där. Ja, verkligen. När vi satt där också bara, undrar vad det kan vara för larm klockan 8 på kvällen. Precis. Undrar om man borde ta det. Ja, precis. Mm, nej, men prestandaoptimering, det är ju, det är nog bland de roligare grejerna att hålla på med, tycker jag. Ja, om man hittar något sånt där tydligt att göra också, så det är väldigt trevligt. Ja, och det har ju några gånger kommit fram till liksom så att nej, det här går inte, nu går det liksom inte att mikrooptimera grejerna längre, utan nu måste vi nog tänka om. Mm. Det är fel någonstans längre bak i beslutskedjan liksom. Ja, just det. Så att man får liksom ta en helt ny approach för att få, och det är oftast då man får de riktigt stora förändringarna också, känns det så. Ja, det är en sån grej som jag skulle vilja komma till. Jag tror vi har några sådana där områden som jag pratat lite om, att men här vore det intressant att göra ett sånt nygrepp någon gång och se om det inte borde gå att få det här att gå rätt mycket snabbare för nästan alla jämt. Men vi vet inte riktigt, och det är så här, det är lite för stort för, och inte, skon klämmer inte så mycket så att det liksom seglar upp som oj, det här är viktigaste den här månaden heller. Men det hade varit kul att sätta sig och göra något. Det är speciellt svårt att hitta liksom riktigt bra prestandaoptimeringar som inte kräver att man gör avkall på någonting annat. Det känns som att ofta kan man komma på grejer. Ja, man kan göra så här så går det jättefort, men då måste vi göra så här och så här, och då funkar inte de här grejerna. Nej, precis. Det är inte rätt längre, men fort går det. Det är som så här, folk som byter ut bilder. Mm. Och så ska man skala om bilder och liksom så här, ja. Just det. Det kanske man vill att det ska göras på en gång, men det är kanske inte jättebra om man publicerar 50 nya artiklar. Och så ska vi sitta där och jobba med bilder liksom. Okej, då kanske ni får acceptera att de bilderna kommer komma upp lite senare, men då kommer det att gå mycket smuttare under tiden. Servern går inte ner medan man jobbar på det. Nej, precis. Så det är ju, ibland så får man ju bara liksom, ja men okej, för prestandans skull så får vi lov att göra på det här viset då. Mm. Ja, vi har ju just det här avseendet tråkigt på det sättet att mycket av säljpoängen med systemet är att det gör rätt hela tiden, så att det finns ett visst tålamod med att vänta på många saker om de blir, för att de ska bli rätt. Ja, just det. Men det hade ändå varit kul att sätta sig och försöka snabba upp vissa av dem ännu mer. Det är mycket sån här, ja, men många upplägg där man känner att här går det ju relativt många anrop fram och tillbaka för att ta ut den informationen som behövs. Alltså det hade också varit spännande att se om man kunde göra ett anrop som gör alla de här 7 sakerna samtidigt. Mm. Alltså det är jättebra att vi inte gör sådana kombinationsanrop hela tiden, för då hade API sett ut som jag vet inte vad och bara gått att använda till exakt en grej. Men, men det är också så här, det hade varit jättespännande att göra vissa sådana saker nu när vi ser hur det faktiskt används. Ja, och det är också märkt sig typ ibland när man bygger liksom single page grejer så har man gjort liksom, en gång har man gjort, men det här kan vi göra på klienten, det är lugnt. Och sen inser man att nej, det var inte så smart. Och sen så nästa gång man gör det så bara, vi postar bara in och så får vi ut en färdig fil så här, eller någonting. Man gör det på servern, det går mycket bättre. Ja, men exakt, det är omodernt och väldigt effektivt i vissa lägen. Precis. Ja. Men har ni, jag tänker på om ni har mycket API anrop och sånt. Har ni en session som låser varje anrop så att man inte kan köra då, 2 stycken samtidigt att säga? Eller om vi säger så här, i POP så är det så att när man startar sessionen så låser man oftast en sessionen också. Vilket gör att skulle du skicka 2 anrop exakt samtidigt så måste det första bli klart innan nästa börjar behandlas så att säga. Ja, precis. Alltså det beror ju lite på vad folk gör. Men nej, i grund och botten gör vi inte det. Men sen har vi ju, alltså vi har ju lås i antal, typ antal processer som får jobba med det samtidigt. Men skulle en användare skriva någonting som vill göra API-anrop och sen testa och spinna upp 50 trådar, vilket har hänt att folk har testat att göra, då tar det ju stopp när antalet tillåtna processer nås. Men det är inget så här hårt lås på att ja, men den här, är du en användare så får du bara använda en process, punkt slut. Jag tror inte att vi har det någonstans.
För det är ju både ganska praktiskt och ganska dumt i PHP att du kan ju aldrig ha egentligen, om du använder sessioner så kan du ju inte, som standard kan du inte ha två anrop som behandlas exakt samtidigt. Nej, just det, just det. Och då blir det ju liksom en inbyggd transaktionssäkerhet därigenom. Att, ja. Och så har man liksom suttit någon gång och bara, varför tar det så lång tid att behandla alla? Okej, det är för låsningen, då stänger vi av låsningen. Då märker man hur många grejer man bygger som, som förväntar sig att det här ska vara på det viset. Ja, ja. Så får man slå på låset ganska fort igen. Men det går alltså att välja att slå av det om man vill göra någonting som verkligen är... Precis, du kan be PHP att släppa låset, session någonting write close eller vad det heter. Mm. Då säger du liksom att jag kommer inte skriva någonting i sessionen så att det är lugnt. Okej, så det där är... Man lovar egentligen att jag ska inte skriva något. Precis, det är egentligen ett skrivlås på sessionsdatan som är okay. För den sessionen som du har startat. Mm. Sen finns det ju även, man kan ju välja att spara sin sessionsdata på lite olika sätt. Filer på disk eller i Memcache eller MySQL eller sådär. Ja, just det. Och beroende på vilken typ av lagring man har så får man ju också, vissa kan man ju inte låsa har jag för mig, så att då blir det olåst. Mm. Men det är också en sån grej som man tänker liksom, ja, men det vore jättebra om man kan göra två saker samtidigt. Ja. Måste man akta sig som tusan å andra sidan. Då måste man ju bygga så att det funkar på det viset också. Ja, precis. Det är jättebra om det redan har byggt så. Det är svårt. Mm. Ja, vi kanske var nöjda så. Ja, vi sparar andra halvan av ämneslistan till nästa gång. Ja, det var ju mest uppslag så det känns som att vi hade kunnat prata en timme till tror jag. Lätt. Så det, och det måste vi göra framöver. När det finns så många roliga ämnen i listan så måste man ju ta dem någon gång. Ja, men det var jättekul att du ville vara med igen, Rickard. Ja, det var lika kul som förra gången. Mm. Bra, vi hörs igen framöver. Det gör vi. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error. Ett specialmeddelande till alla lyssnare. Advent of Code är tillbaka! Och december är tillbaka. Jag vet inte hur. Jag vill påstå att det fortfarande är 16 mars eller så. Hur som helst, Advent of Code är tillbaka från den 1 december till den 25 december. Kan du gå upp orimligt tidigt varje morgon och bli först ut med att lösa kodnötterna på adventofcode.com. Eller så går du upp i mänsklig tid och löser problemet senare på dagen. Det är precis lika frivilligt och lika mycket för nöjes skull som vanligt. Lös problemen i ett språk du redan kan eller ett språk du vill lära dig. Och framförallt, gå in i vår Advent of Code Slack-kanal och diskutera med andra som också löser problemen. Och gå in på vårt repo på GitHub och bidra med dina lösningar i det språket du har valt. Fulla instruktioner finns i readme-filen i repot som givetvis länkas i avsnittsinfon här. Kodsnack finns naturligtvis på github.com/kodsnack. Och vill du vara med i Slack-kanalen, skicka ett mejl till info@kodsnack.se med vilken mejladress du vill bli inbjuden via. Det var det hela. Vi hörs som vanligt på tisdag. Utplingning. Ding. Ja, spännande. Ja, det var ju jättekul. Mm. Fler sådana här kodsnack borde man också ha. Vi kom nästan till POP. Ja, men exakt. Då får vi anledning att ta POP ett varv till senare. En vacker dag så måste vi prata om att växla mellan POP och JavaScript. Det är väldigt roligt. Det låter kul, ja. Ibland är det diss med, och ibland är det diss med dollar för och ibland är det... Ja, just det. Dollar. Ja, det är... Mycket dollar har det. Det kommer... Mycket dollar är det i POP. Det är... Ja, nej, jag är ganska länge växlade jag ju rätt ofta mellan JavaScript och Java. Det var också lite så här konstig upplevelse.
Liksom på ena stället så tar det stopp hela tiden för att man måste skapa klasser. Och på andra stället får man ingen hjälp alls, allting bara går sönder. Exakt. Man klickar på en referens och hamnar. Ja, jag har 45 alternativ till dig. Ja, men exakt. Tack. Men det som jag tror man går bet på mest när man växlar däremellan är att en tom array i POP är false. Ah. Sug på den. Det är kanske den enda grejen som inte får se JavaScript. Ja, precis. I JavaScript, och jag försökte förklara detta för Alex, vår nya kille. Uh-huh. I JavaScript så är den inte false. Nej. Men vad, det är ett objekt, så att det är ju en instans av array. Ja, precis. Ja, absolut. man förstod sig bara, jag förstår inte vad som är mest logiskt av dessa två egentligen. Ja. Nej, om frågan är vad som är mest logiskt så är svaret nästan aldrig JavaScript. Det har vi lärt sig. Nej, men det kan inte vara rimligt att en tom array att det betyder false. Gör det i något annat språk liksom? Nej, inte vad jag vet. Det är ju fortfarande ett objekt. Den är ju fortfarande någonting. Det är visst. Det är bara att den är tom. Precis. Om man har ett tomt objekt, är det inte false då? Bara för att nej, det är precis. Det är true. Ja, visst. Är array objekt i POP? Nej, array är det magiska, allt du kan önska. just det, man bara lägger saker så bara, ha, ja, precis. Om du stoppar i lite grejer, bara pushar i dem så blir det en vanlig indexerad, sifferindexerad array. Mm. Sen kan du stoppa i en key value, alltså du kan ju ha liksom 0, 1, 2, 3 och foo. Som ja, men det är skönt. Ja, det blev en associativ array plötsligt. Ja, precis, vad skulle kunna gå fel? Och en till sån här favorit är ju att har du om du gör array filter och tar bort ett element i arrayen, då kommer det indexet att försvinna. Så att om det var 0,2 index innan, så om du tar bort den i mitten så har du 0,2 index. Men indexerar liksom inte om arrayen när du filtrerar. Nej, hur skulle det se ut? Nej, precis. Det vore dumt. Men och det roliga då är att om man då gör om den här till JSON, då blir det ett objekt med nycklarna 0 och 2. det var ju precis vad jag ville. Exakt. Så beroende på om du filtrerar bort den sista i listan varje gång, då blir det alltid en indexerad, alltså en vanlig array och som serialiseras till en array. Ja, en JSON array. Men så fort du plockar bort någonting som inte ligger sist, då blir det ett objekt i JSON istället. Skönt. Ja, men jag behöver inte känna att det är konstigast längre. Nej, jag vet. Ja, men som sagt, det får vi ta en annan gång. Precis. Eller så blir det eftersnack. Ja, men exakt. Det kan vara så att det kommer som en teaser. Vi får se. Ja, gud vad roligt. Ja, det var jättetrevligt. Mm. Som sagt. Ja, det kul att prata lite schemaläggning också. Jag tänkte, jag måste ta upp det när jag vet att du jobbar med det. Ja, men det är perfekt. Det är inte varje dag det kommer upp heller. Nej, det känns som väldigt, väldigt speciellt. Ja. Och de har ju något så konstigt med heltidsmått. Man bara, vad pratar du om? Så här, jo, men man jobbar 30 någonting timmar och det betyder heltid. Ursäkta? Sånt. Okej, okay, så du menar, just det. Så då har jag jobbat 100% av min tid när jag jobbat 36, någonting timmar. Mm. Ja. Ja, just det. Tack. Ja, just det. Och man kan byta heltidsmått också. Nej, va? Skönt. När kan man göra det? Ja, när som helst. Så mitt i en vecka kan jag vänta. Ja. Har vi den där roliga lilla förvirringen att de vill räkna arbetstid i liksom, timmar med decimaler? Nej, det tror jag inte. För det kommer jag ihåg när jag jobbade på ICA. Då såg jag någonstans schema för hur mycket rast man har beroende på vilket pass det är och hur länge man har jobbat. Mm. Så liksom efter ett visst antal timmar har man så mycket rast. Och då var det så här, ja men när du har jobbat, ja, men sen, och sen klockan 2, då har du 0,25 timmars rast. Mm. Ja, okej. Okay. Ja, jag förstår att det är en kvart nu när du har sagt det 3 gånger. Men jag måste ju alltid tänka en gång till när jag ser det på schemat. Det är inga konstigheter för oss som tidrapporterar i decimal. Så att, nej, precis. Om jag gör något snabbt så sätter jag upp citat en 0,25. Ah, okej. Okay. Just det. Ni har det naturligt. Ja. Men jag som extra jobbande student hade inte det, kan jag säga. Ja, jag förstår det.